Ja, bättre. Bra! Genom! Åh ja. Spring! Fortare! Byt! Bra Malin! Jättebra! Bra! Fram! Kom igen, slalom! Bra! Bra! Jättesnyggt! Bra! Genom! Kom igen, Vici! Genom! Bra Malin! Fram! Genom! Kom igen, kör nu då, Vici! Fram! Ja, Bra! Kom igen! Bra! balans! Bommen! Bra! Ända ner! Fram! Ja, jättefint! Bra! Fram! Knäcka näsan på dig. Ja, det var nära. Jag ramlade flera gånger nu också.